Okej, då kör vi lite av en vlogstyle på den här videon också. Nu är jag nockon. Jag vet inte riktigt vad den smakar, men jag hörde den ska vara väldigt god. Vi får se. Vi får en first impression här nu. Prova om ice soda. Den är god, men inget speciellt. Men den är väldigt god. Nu kör vi, träning. Yes, det är dags för nästa video i vägen mot 150 kilo bänkpress. Jag är på EWIP och här har jag 125 kilo. 3 år. Det första sättet kändes väldigt bra. Det gick snabbt. Jag kände att jag var stark. Såklart så blev man lite trött och det syns att slagen rör sig något långsammare på set 2. Men fortfarande, 3 reps kändes väldigt stabilt. Även om det rör sig lite långsammare i de senare seten. En annan grej som jag har gjort nu är att jag har skiftat till 102,5. Som jag kör repsen på. Detta känns... det känns bra. Men jag orkar ju såklart inte göra lika många reps. Även bara för skiljer 2,5 kilo. Men jag får med att jag fick med mig 12 reps på den första här. Om jag inte minns fel. Och det är ändå på en tyngre vikt. Det bästa jag gjort på 100 är 16 reps. Och det bästa jag gjort här, vid den här tidpunkten, är då 12 reps. Men ja, det känns bra. Känner mig stabil. 102,5. Jag försökte då göra alla set så många reps som möjligt. Men runt 10 tänker jag mig. Jag får mig att göra 10 här på andra sättet. Det rör sig ganska snabbt. Inga större problem där. I alla fall den första repsen. Den första 6 repsen brukar alltid se väldigt bra ut. Det är sen jag kommer närma mig 10 så det börjar bli lite långsammare. Men fortfarande hanterbart. Och det visade sig i set nummer 3 då med den här vikten, 102,5 kilo. Att jag orkade bara göra 8 reps. Men jag är ändå nöjd med det för det första gången jag testar att göra den här en tyngre vikt och repa på den. Och det blir ju då sammanlagt 30 reps ändå. 12, 10, 8, det är 30 reps. Så ja, det kändes bra, bänken kändes bra här. Assistansövning pull-ups. Med 15 kilo i bälte. 5 reps har för mig att det blir. Ett antal set med 5 år. Men det här var då dag 1 på den här veckan. Dag 2. Tillbaka på HAK. Bänkpress. Här har jag 127,5 så jag har alltså höjt lite. Det som hände här, ni ser att det nästan fastnade. Det kan ha varit att jag har lyft av konstigt eller att jag helt enkelt inte har koncentrerat mig. För jag gjorde bara 1 reps, jag skulle göra 2. Styrkan finns där men ibland så slarvar man och då går det inte som tänkt. Och det gjorde jag då här. Men dock ska jag känna att det här var väldigt tunga reps. Jag vet inte om det har att göra med dagsformen. Det är förmodligen det. Eller att det är den här bänken som jag brukar skylla på. Men jag gjorde då i alla fall 2 år. Och sen gjorde jag med slingshot. 140 gör jag här. Det är läskigt. Press. Press.
det var då med signaler, tävlingssignaler med slingshot. Mer för att känna på vikten, för att se hur det känns, lyfta av den och sådana grejer. Och det känns bra. Sen gick jag ner och gjorde reps på 102,5. 11 reps. Det känns väldigt, väldigt tungt idag. Såklart så beror det oss på att jag har ju kört tung slingshot innan. Men 11 reps och sen så blev det 10 reps på den andra. Så håller man fortfarande över 10 reps sträcket på några av seten. Och sen så... ja, jag gjorde två set med 102,5. Och det syns jättemycket, men jag tappar lite i högerarmen eller axeln. Och det beror på en gammal axelskada. Det gör inte ont eller så, men det är något jag får tänka på. Det är, jag liksom blöder styrka där. Så något jag ska försöka fixa. Men det känns bra överlag. Dagens ryggövning, jag kör alltid rygg när jag kör bänk, min favoritmaskin, jag vet inte vad den heter, jag bara kallar det för backmaskin, ryggmaskin. All vikt i maskinen, 120 kilo, så kör jag 4 stycken sexor. Dag 3, tillbaka på HRK igen. Jag var väldigt tveksam på att lägga på 127,5 den här dagen med tanke på hur förra dagen gick. Men som ni ser så går det faktiskt bättre än jag väntat mig. Visst, det är ingen vidare lång paus, om ens paus överhuvudtaget. Men det är kontrollerat och det är stabilt. Och även om jag tappar lite i axeln, som ni ser, så känner jag att jag har vikten utan... problem. Jag känner aldrig att jag kommer misslyckas, utan jag känner att jag kommer lyckas, men det kan bli något grisigt. Så jag gjorde alltså 3 set med 3 reps på den här vikten, 127,5. Ja, den rör sig inte så snabbt och ja, det är ingen vidare lång paus, men styrkan finns där. I alla fall för att göra en vanlig touch and go bänk. Och i och med att jag inte tävlar för tillfället, så är det touch and go jag kommer att göra på testdagen, som kommer vara förmodligen ganska snart. Ja, nu ser jag att jag tappar i axeln där, och det är inte bra. Men så är det helt enkelt. Jag ska börja lägga in mycket mer slingshotbänk senare. Och det är då för att just öva på bra form. Här kör jag igen slingshotbänk. Jag vet inte exakt vad jag har på. Jag tror jag har 137,5. Och sen har jag 142,5 här. Ett år kör jag bara. Med för att känna vikten. Och sen så gör jag då PB. Eller nej, det är inte PB, men det är nästan PB på 147,5. Vanligt touch and go. Jag hade haft 2 revs där, kände jag på mig. Men jag skulle bara göra en etta. Sen gick jag ner och körde reparbete, återigen på 102,5. Jag var väldigt trött i både bröst och axlar efter all bänk innan. Sammanlagt 9 reps på 127,5 och sen slingshot bänk. Så det blev bara 2 stycken 10 reppare här. Men ja. Jag körde även ryggövning för dagen. Ska vi se snart. Jag gör först 10 reppare på den här vikten. 10 reps är en väldigt bra vikt att bygga volym på. Men jag kommer att öka vikten när jag kan göra över 15 reps stabilt på den här vikten. Jag kommer nog följa det här programmet igen efter maxningen. Men jag känner att när jag kan göra reppar på 130 så kommer jag planera in en maxning. Men just nu är det bara att bygga styrka och volym. Men, som jag sa innan, ryggövning. Jag kör ju ryggmaskinen eller pull-ups. Och idag valde jag att köra pull-ups. 15 kilo i bälte. 6 reps. Det är PB. När jag började köra pull-ups igen efter eller under den här sommaren, då kunde jag bara göra 6 rep med kroppsvikten. Och du kan göra 6 år med 15 kilo i bälte. Så jag har blivit mycket starkare. Men det här var dag 3. Tack.